Ja, här står jag med amerikanen Greg Poehler som lämnade sitt liv i USA bakom sig när han träffade en svenska och flyttade hit till Sverige. Nu har han bott här i 8 år och pratar såklart flytande svenska, eller hur? Absolut. Ja. Och du har ju skrivit en komediserie nu baserad på dina erfarenheter. Det är jättemysigt. Okej, okay. Och den har alltså premiär 21:30 här i TV4 ikväll. Ja, jag äter potatismos. I'm sorry, you don't speak any Swedish at all, do you? No, I'm sorry. Let's just start this from the top, okay, guys? Let's do it again. No, I'm sorry, this is live. Titta ikväll, allihopa. Welcome to Sweden, 21:30 ikväll. Alltså, missa inte det. Alltså, det här...